Joel, välkommen till kanalen. Tack så mycket. Känns det bra? Ja, det känns bra. Följer du vad som skrivs och händer runt laget och sådär? Ja, lite. Inte jättemycket. Säg inte lite nu, för det säger alla. Nej, men det är med brorsan som har koll på det faktiskt. Aha, han är okay. Blåvitt fan, så aha, han har ju koll på det. Okay. Men du är ju inte från Göteborg från början. Ju. Nej. Och knappast din bror heller då, eller? Nej, jag kommer från Nybro i Småland. Ja. Du har lagt på det lite, alltså du har inte kvar så mycket gammal KAV-dialekt. Nej. Eller lägger du på den ibland när du snackar med familjen? Ja, det blir så lite vem man snackar med, så ja, anpassar sig lite. Hur kom du i kontakt med Blåvitt för första gången? När fick du reda på att de ville ha det? Det var när vi spelade i Smålandslaget. Var det någon spion där från Blåvitt? Ja, eller? Det var det. Ja. Sen så ja, var det på det hållet. Ja, men nu, hur blev det så ändå att du inte valde något lag i närheten där? Kalmar? Kalmar ville, de var intresserade och Öster också. Mm. Som var lite andra klubb också som var intresserade, men Göteborg kändes bra. Och, de släpper fram mycket ungdomar och så, och sen så bodde ju redan min brorsa i Göteborg och studerade. Ja. Så det var en, honom nu fortfarande då? Eller? Det är i det lägenhet fortfarande. Så. Uh-huh. Så det var ju en anledning också. Uh-huh. Socialt, att det skulle fungera bra och så. Mm. Nu har du kommit upp i A-truppen också och tagit plats här kan man säga sådär, men du spelade på vänsterkanten igår. Hur känner du för det egentligen? Alltså det spelar inte så jättestor roll än, fast jag tycker att jag är bättre som innermittfältare. Sen så tycker jag ändå att jag är ganska bra som ytter också, men det spelar inte stor roll vad man spelar liksom. Men det var tufft igår. Ja. Den femman var riktigt fyrkant där ute på höger, kaptenen där. Ja, han var duktig. De andra var rätt jobbiga också. Vad behöver ni göra liksom för att komma upp i den nivån? Ja, det är svårt att säga, men det är ju alltså jobba på varje dag. Och sen att det, jag har fått en ny tränare och så, att det liksom sätter sig ordentligt. Att vi får in idéerna och att, ja, att vi blir bättre helt enkelt på ganska mycket. De hade ju väldigt bollskickligt lag igår. Var det lärorikt att spela en sån match? Ja, det tycker jag. Mot ett Champions League-lag? Ja, de har ju spelat lika mot Milan och så. Så ja. Alltså, de är ju bra. Sen skapar de inte jättemycket, men man ser skillnaden alltså, i tryggheten med bollen helt enkelt. Tänker man på hur sätter sig i skallen när man ser dem komma ut i sina Champions League-västar och sånt där? Nej, inte så just då. Eller kan man få en kick av det också och gå in liksom att fan, nu ska vi köra över dem här? Ja, jo, det tror jag mer i så fall. Att liksom att gå in och köra liksom, men ja. Vilka delar i ditt spel behöver du förbättra själv, känner du? Jag tycker att jag ska bli lite mer aktiv. Lite mer inne i spel liksom. Vill ha mer boll och på det sättet hitta ytor och löpningar och så. Mm. Sen tycker jag att jag förbättrar huvudspelet, lite närkampsspelet, lite tuffare, lite aggressivare och så. Mm. Kan du inte berätta lite om dig själv annars, som hur du är som person? Förutom fotbollen. Jag är en ganska lugn person. Nu spelar jag ganska mycket Xbox då, eller Playstation med Sitter August. Du och brorsan? Ah, okay. Ja, med August, spelar COD. Okay. Så vi gör annars så. Är du med på det här FIFA-tramset som de håller på med också, eller? Nej, inte FIFA, spelar inte så mycket. Och skjuter varandra. Men hur är det, vad gör du en vanlig dag annars när du är hemma och sådär? Ta det lugnt, umgås med brorsan ofta. Ja. Eller någon kompis eller någon sån. Kolla fotboll brukar jag. Ja. Mm. Är du bra på att laga mat? Nej, det är jag inte. Är det brorsan som får sköta det eller? Ja, faktiskt. Jag brukar ta disken. Ja. Ah, okay. Ja, han tar hand om mig. Han är väldigt bra på det sättet. Ja, ja. Men, vad var det jag tänkte på? Tappar jag bort mig lite här. Det är inte så ofta jag gör det faktiskt. Nej, lite. Årets säsong med Blåvitt då, vad tror du om den? Nu när ni har fått in mycket nya killar och sånt där. Jag tror det är väldigt, alltså det är positivt. Det blir helt annan hype kring laget. Mm. Det märker man redan på försäsongen liksom. Sen har vi fått in många duktiga spelare. Alltså. Så är det ju. Jag tror att vi kan vara med uppe och slåss toppen. Vad tycker du om coach då? Vad är de bästa egenskaperna hos honom? Att han är väldigt engagerad och är tydlig mot oss spelare liksom. Säger vad han vill ha av oss och ger oss bra roller liksom. Mm. Behöver man liksom ha en sån även på elitnivå, någon som är så liksom energisk, eller man tycker att ni borde ha alltså det drivet själva? Visst är det så, men det smittar samtidigt av sig också. Tycker jag har gjort på hela gruppen. Sen är det på kanske lite vilken status man håller i laget liksom, en gammal eller ung. Så jag tycker ändå det behövs.
Har du några personliga målsättningar med säsongen? Sådär, hur så många matcher ska jag starta eller göra poäng eller utvecklas? Ja, givetvis ska jag utvecklas och det gör man genom speltid också. Så mycket speltid som möjligt. Sen vill jag gärna göra lite mer assist, lite mer mål. Mm. Jag tycker jag har saknat lite under fjolåret då. Mm. Ja, men kör på och lycka till med det. Tack så mycket.